Hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomil och välkomna tillbaka till lite pixark på min lilla YouTube-kanal. Det har hänt en hel del sist faktiskt sen den förra videon. Bland annat så har jag påbörjat ett litet byggnation utav ett hus. Eller torn tror jag det närmare kommer bli. Det jag tänkte att vi... skulle bo här i spån i alla fall, eller där som vi har spånat in allihop. Så jag har byggt ett litet torn sen sist har gjort. Och sen är det faktiskt så att min gubbe har gått upp väldigt mycket i level när jag har kraftat massa byggmaterial och sånt. Så vi är också i level 34 har våran gubbe kommit upp till. Och i och med att vi har kommit upp till eller över level 30 så betyder det att vi kan börja göra lite magiska saker. Min tanke var faktiskt idag att vi skulle se om vi inte kunde tämja någonting. Men vi kanske får ändra lite på det här faktiskt. För jag hade velat göra någonting som heter Magic Sleepy Arrow. Och med de här pilarna så kan man tämja magiska djur. Men jag vet faktiskt inte vart man hittar Wind Magic Stone någonstans, vet jag inte. Magic Berry och Magic Bark vet jag vart man hittar någonstans. Men inte Wind Magic Stone. Jag vet att Dimmen har gjort såna här pilar, men jag vet inte riktigt vart han har hittat det Wind Magic Stone. För som sagt, det finns många, många mer varelser i det här spelet än just de som är i Ark gör det. Men, hur som helst fall, så vi kommer upp i level 30. Och då kan vi börja göra lite magi-skill kan vi göra. Eller magic-skill kan vi göra. Bland annat så har jag kraftat en magic workbench har gjort. Och då ska vi kunna göra lite andra vapen bland annat ska vi kunna göra. Men det är också en hel del saker här som jag inte riktigt vet var vi hittar någonstans. Men en sak däremot som är rätt så bra som vi ska ta och göra så att vi kan få lite bättre mineraler bland annat. Är att vi ska krafta en... gick inte jag in på workbenchen? Nej, det gjorde jag inte. Så. Jag tänkte vi skulle se om vi kunde ta och krafta en magic wand. Hade jag tänkt. En sån här wood wand. Och med det här så kan vi samla upp resurser kan vi göra. Som vi inte kan ta med en vanlig pickaxe. Så jag tror vi tar och låser upp den. Det är också någonting. Står det? Elemental Magic Shield. Magic Mole Saddle. Ah, kan man tämja Magic Mole också? Stora mullvadar som lever nere i den här grottor som vi har nedanför oss här. Men vi ska se vart gör den här Wood Wand någonstans. Det står säkert där bara att inte jag såg det. Troligtvis gör vi det i den crafting tablen, misstänker jag. Nej, det gör vi inte. Vi behöver magic träd, magic bark och primitiv magic core behöver vi. Och allting det har jag tror jag i den här kistan bredvid faktiskt. Sådär. Kan vi ta och... Nej, fattas det core? Vänta förresten, du måste ha core på dig. Oj, du hade 99 kåk på dig. Så det, du hade sådana. Craft tar vi och sen tar vi wand. Sådär. Så då har vi gjort en magic wand man road. Hamnade den på vår hotbar? Det gjorde den. Vad bra. Ska vi ta och lägga in alla de här sakerna i kistan igen. Försöka ha lite sorterat i alla fall. Så vi har alla magiska saker i en kista. Sen kan vi även plocka på oss vår mining helmet. För vi ska ner i... vår gruva igen när vi var sist. Är du farlig? Är du farlig? Jag tror du är passiv. Och det går tämja dig. Hur tämjer vi dig? Jag tror vi måste ha sådana pilar då faktiskt. Som jag sa att jag ville göra men så att visste man gjorde. Men i alla fall nere i den här lilla gruvan. Som vi har så finns det en massa sådana här saker. Yellow Amber Core bland annat. Och med dem så kan vi bara mina med Wood Wand kan vi göra. Och alla de här sakerna som vi kan mina med Wood Wand
kan vi senare använda till och göra bättre magiska saker. Earth Magic Stone heter det här ju. Kan det vara så att vi kanske kan hitta den här stenen här nere då, den jag sa att jag ville ha för att göra sådana här pilar? Jag ska säga, jag har faktiskt hittat massa olika sådana här stenar har jag gjort. Vi tar och tittar bland annat på vad det här är för sten. Vad heter det här? Amethyst Cube. Vad får vi om vi minar en sån? Det tog rätt lång tid faktiskt. Thunder Magic Stone. Och de här är inte samma som vi hade innan, va? Jo, Earth Magic Stone. Okej, här har vi någon blå sak. Vad är det här för någonting? Magic Water Stone. Det finns mängder med olika sådana här stenar har jag sett här nere. Vi har ett par stenar till. Ner och... Ska se, jag minar ner här på några sidor. Här har vi någon grön sten. Vad är det här för någonting? Magic Windstone, det är den vi måste ha för att kunna göra de här pilarna ju. Så alltså att jag inte visste vart jag hittade. Okej, då kan vi göra sådana magiska sleeping arrow nu kan vi göra. Frågan är om vi inte ska försöka ta upp de här då och sen krafta några sådana pilar. Och sen ska vi se om vi kan tämja någonting. Jag skulle gärna vilja prova på och tämja ett magiskt djur. Ska se, kan vi ta så många som möjligt utav de här? Jag hoppas att man kan få en bättre wand sen. Att det går lite fortare och mina de här stenarna. Så där, det var alla där. Jag undrar faktiskt om vi inte har några sådana stenar mitt emot här också. Vi ska kolla! Jo, vi har sådana här också har vi. Jag vet faktiskt inte hur många pilar det går åt till och tämja vissa djur. Så jag tror vi ska försöka plocka på oss rätt många sådana här stenar. Sen kan det vara så att vi måste sticka iväg igen också och hämta mer magiskt träd eller någonting också. Eller magisk spark. För att göra de här pilarna. Är det... Okej, det... Hur många har vi här nu? Kanske inte behöver ta mycket mer. 18 har vi. Kan vi få tills vi får 20 i alla fall? Så vi tar två stenar till, gör vi. Sådär, har vi 20 sådana stenar. Ska vi springa tillbaka till den här kistan igen där jag sa att jag hade lite magiska saker. Så jag har hittat i sådana biomer i alla fall. Så... Nej! Kom igen! Och upp! Så ja, måste jag bete uppväg hit. nu ska vi se. Vad behöver du för att göra de här sleepy... Där. Magisk bark och magisk berg behöver vi. Så vi ska se, där har vi bark. Och där har vi berg. Oh, då kan vi göra sådana. Craft all. Kan vi bara göra 5? Vi måste ha mycket mer magisk bark måste vi. Så vi tar vår terranodan gör vi. Och sen tar vi och flyger in till den här biomen här som heter så mycket som Magic Forest. Och magisk spark och träd får man genom att hugga sönder sådana här träd på man. Där fick vi 4 bark bland annat. Okej, det var en griffin. Den såg inte jag. Kanske skulle ta och flytta oss lite längre häråt. men i alla fall, jag kommer göra så att jag kommer försöka farma ihop så att vi får lite mera pilar. Så där ja, då har vi fått ihop våra magiska pilar i alla fall så att vi har 20 stycken. Och jag tror faktiskt att det bara är att sätta dem i en vanlig pilbåge. Det var det också. Då har vi 20 stycken sådana magic arrow. Har vi. Men, då tänkte jag även att vi ska se om vi inte kan ta och krafta lite bättre än narcotics. För jag tror att vi ska kunna göra någon potion. Som precis fungerar som narcotics. Potion. Sleepy potion. Det gör vi i Mortal & Pestle. Vi måste ha narcoberry och ruttet kött till det. Ska se här. Kan vi? Där har vi dem. Så vi tar och kraftar 11 stycken gör vi. Det är det vi kan göra. Det är en sak som är rätt bra i det här spelet tycker jag. När man ska krafta saker. Så måste man inte alltid ha det i
exempelvis som här i Mårtenpestaren, utan räcker att man har det i inventory så craftar det automatiskt. Och jag har även märkt också att om man har saker i en kista i närheten utav någonting så kan den krafta eller ta material ifrån den kistan också och krafta. Vilket jag tycker är väldigt, väldigt smidigt. Slipper man ta och lägga in saker hela tiden i saker när man ska krafta. Men i alla fall, vi tar och sticker iväg och ser om vi kan ta och tämja något magiskt djur, som sagt. Jag vet att jag har sett en del magiska djur här uppe, bland annat. Nu ser jag inte ett enda djur här uppe bara för det. Jag tänkte vi skulle se om vi kunde ta och tämja en magisk varg faktiskt. Jag har sett sådana här uppe här innan. Där nere har vi vanlig direwolf har vi. Men, och där borta har vi varulv också ser jag. Där har vi en magisk varg under oss. Men, den där varulven är lite för nära där faktiskt. Ja, vi har faktiskt försökt ge oss på en varulv en gång innan. Och vi märkte att man behöver ett bra vapen för att kunna döda en sån. Så jag tror vi struntar i det. Där har vi en till varulv. Eller så här varulv, en magisk varg har vi. Men frågan är, kan vi göra oss av med den här leoparden först? Som sagt, alla djur i det här spelet har väldigt, väldigt mycket liv att komma fram till. Okej, okay, vi måste ha stamina. Bäst, enklaste kanske bara vore om vi ledde bort den här leoparden förresten. Okej, vargen var visst också efter oss. Okej, okay, där har vi en drake. Den ska vi inte leka med. Okej, okay, vänta, vargen är efter oss. Kan du komma hit, vargen? Kan du följa med ner hit? Typ, där vi har våra hus. Level 27 är du i. Okej, det var en till magisk varg. Nu är det magiska vargar överallt, ser jag. Det känns som att det är lite lättare att tämja dig här nere, nämligen. Så ja, och sen kan du tappa aggro på oss. Sådär. Nu har du tappat aggro på oss. Och sen tar vi och ställer undan av fågeln. Du hade inte tappat aggro på oss. Nej, miss! Jag har ingen aning om vad pilarna här behöver. Okej, vår fågel dog. Inte hela världen faktiskt. För de är rätt lätta att tämja. Okej, jag träffar ingen pil alls. Där! Det känns som att jag skulle gjort mer än 20 pilar. Och jag ska skjuta så här. Där är den däckad. Okej, det var en vanlig direwolf också. Kan vi få bort det på något sätt? Hur svårt är det att döda en direwolf? Kom igen. Dö, direwolf. Spektorwolf fäster visst de magiska vargarna. Alltså, den där direwolfen. Men det blöder mycket nu att göra i alla fall. Så nu så kan vi ha ihjäl den där. Okej, vi får gå in med närstridsvapen. Det är det här jag menar, att vissa djur har hur mycket liv som helst. Där dog du. Jag såg också att vi råkade skjuta de magiska pilarna på dem. Inte riktigt bra. Vänta! Var det loot i dig? Okej, okay, inget att ha. hur som helst i alla fall så har vi vår spektorwolf nu. Vi ska se också. Jag tror att vi matar den här med vanligt kött faktiskt, vad vi gör. Okej, vi tämjer den med vanligt kött gör vi. Så jag tror att vi gör så att vi återkommer. När den där är färdigtämd tror jag. Måste jag tämja upp en till Terranodon också. Sådär ja, då har vi tämt upp
vår första spektro-wolf har vi gjort. Och jag hoppas inte att du kommer låta så där högt hela tiden. Audio. Sådär. För du låter väldigt, väldigt högt, Fargen. Men, vi kan rida på dig, va? Åh, där gubben. Gubben blev ju också spektor. Tydligen. Men, kan vi göra något speciellt med den här vargen mer än att både vi och vargen blir spektor? Om vi kollar här på vad kan vi göra? Vi kan inte göra något speciellt med den här vargen överhuvudtaget, verkar det som. Men, vi har någonting som heter sånt här som inte jag har visat er. Convert to pixblock. Klickar vi på den, så försvinner vår dinosaurie. Ta upp den här, ja. Som ni ser här så blir våran spektrowolf. Vi har bara ett inventory här nu. Vår spektrowolf är borta. Men, det som hände med vår spektrowolf, om man tar det pix block, är att den hamnar i vårt inventory. Och det här gäller alla dinosaurier, tror jag, att man kan plocka upp dinosaurierna, kan man göra. Så rätt smidigt faktiskt om man loggar ut eller någonting. och är rädd att dinosaurierna ska dö. Då kan man konvertera dem till pixblock, kan man göra. Men vi kan även kasta ut vår variant, kan vi göra. Så det är väldigt lätt att skydda sina dinosaurier på just det här viset faktiskt. Men det verkar inte som att den här dinosaurien har någon speciell egenskap. Eller dinosaurier. Varg, rättare sagt. Okej, jag tror den är rätt bra faktiskt. Kan vi ge oss på den här triken? Eller är det här för mycket att tugga i sig? Kom igen! Kom igen! Det känns som att jag sänkte ljudet lite för mycket. Men det verkar som att den gör väldigt, väldigt mycket skada i det här fall. Har vår varg gått upp i level nu också? Den har gått upp i 2 levelar fick den till och med. Jag tror att vi tar dem på damage. Nu ska vi se om vi kan höja ljudet lite grann igen i alla fall. Yay, audio. Apply. Och nu låter det inte så där länge. Bra. För det där ljudet hade jag stört mig väldigt, väldigt mycket på, annars om det hade låtit så där hela tiden. Sådär. Men i alla fall, vi skulle behöva en ny Pteranodon nu i alla fall också. Jag trodde att de här skulle vara mycket, mycket snabbare än de här vagnarna. Den är inte snabb alls ju. Och det går inte att levla moment speed på dinosaurierna, tror jag. Det kan vi inte se nu. Men jag tror inte att det går att göra det. Det går i alla fall inte att göra det på flygande dinosaurier, vet jag. Att det inte går och levla moment speed. Men, hörde ni? Jag tror att vi gör så att vi tar och rundar av den här lilla videon utav just Pixar, tror jag. Men i alla fall, jag säger så som vanligt att gilla, kommentera och prenumerera om ni ser mer utav mig, Jumbo-me. Och sen vill jag passa på att tacka alla som tittat på denna lilla video. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video en annan gång. Hej då!